God morgon och välkommen till en helt ny vlogg. Idag så ska vi åka till veterinären. Ja. Och som ni redan har sett så ska man få åka hästbil idag. Superlyxigt. Vi ska göra ett återbesök och kolla så att muskeln i buken, alltså bukmuskeln, har blivit bättre. Oj, här blev det mörkt. Vi ska kolla på muskeln, ultraljud den igen och så sen så ska vi göra ett ridprov. För att se, som jag sa, det här med vad hette, alltså att han låter när jag rider. Vi ska kolla struppipen igen. Och då ska man ha typ en kamera i halsen och så ska man rida och så ska man se hur den rör sig, det här struplocket och så vidare och så vidare. Så att vi rullar väl alldeles. Är det lite litet? Ja, det var fint. Never up, never down, never. Like a flame in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feels so right, then I'm wrong. Hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I would jump. Oh, what is it? Jag tar om 7 minuter. We'll be right back.
beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. We're going away, get your bag, check the tag. Decision is made, lock your door, need no more. It's already paid, cancel your mail for a while. It's a journey. Här lägger han fel också, man ser hur mjuka gummi. Ja, det, alltså det är plockat. Det här till exempel, hur mycket det blir. För nu har jag sagt om en stående bit. Mm. Och det här är när han andas in. Mm. Och flyttar det verkligen inåt. Ja, det blir verkligen hälften. För visst, det är oftast vänster. Ja, det är oftast vänster. Men nu ser du också hur mycket det blir. Mm. För den här, som sagt, den borde ligga i den positionen. Sen är det ibland att den ligger lite däremellan. Men här är verkligen att den ligger mycket mer åt luftstrupen och åt högre sidan. Mm. Det här är hans vänster. Okay, then.
klockan i alla fall strax efter 11. Och jag har som sagt varit tur och retur till Sundsvall över dagen. Till veterinären på Bergsåker hästklinik. Som ni har sett. Nu saknar dig. Nu saknar dig. Vi har några saker vi måste gå igenom, tänker jag. För nummer ett. Ni såg att jag var inte i mitt vanliga stall, utan jag har bytt stall. Jag har flyttat till Alexandra Östlund som bor i Kusmark. Så att Rex ska få gå på lösdrift där. Och nu i sommar blir det ju på bete och sånt där med massa hästkompisar. Och det känns jättebra. Och nummer två. Alltså, hur snäll var inte Rex idag? Helt sjukt. Alltså, med tanke på att i förrgår så höll han typ på att kasta av mig. Och, alltså du vet, bocka, stegra. Alltså han var helt tokig när jag red. Till att idag komma in på kliniken. Hur cool som helst. På med all utrustning. Och så bara springa han som en klocka. That's my horse. Är inte trött, Kim? Han var inte trött. Du, tyst. Jag ska försöka spela in ett avslut. Ja, jag ska spela in ett avslut. Visst, Kim? Ja, men Kim, tyst då. Jag tror att man hörde vad hon sa, men jag tar det lite snabbt. Vi har ju då som sagt kollat på hans struppipning idag med endoskopi. Heter så? Endoskopi? Vi kollar i alla fall med kamera på struplocket och allting där runt omkring för att se hur det såg ut med struppipningen i arbete. Och det såg väl kanske inte jättebra ut. Alltså ni kan tänka såhär, men varför är han fortfarande glad? Ja, det är för att nummer ett. Tänk vad fin han har varit den tiden jag har haft han nu i ett år. Tänk vad fin han kommer att bli om jag får operera. Så tänker jag. Så jag ser fram emot den här operationen. Just för att det ska underlätta för han. För han är liksom världens finaste häst och han förtjänar verkligen bara att man får må bra. Tänker jag. Så jag kommer göra allt för han. Jag ska inte pladdra länge för klockan är jättemycket. Jag ska sova. Jag ska inte ställa larm imorgon. Mm, så skönt. Hoppas det har varit kul att följa den här vloggen. När vi åkte till vår veterinär. Sådär 42 mil enkel väg bort. Vi ses i nästa vlogg. Då kan jag visa stallet ännu mer. Kom ihåg att kolla på den förra vloggen. Så ses vi i nästa. Hejdå!